jag och Jessica ska göra ett program till UR och prata med partiledarna om hur de gör i sin politik och hur de ser på oss utvecklingsdala. Sen finns det de som inte är riktigt lika funktionshindrade och som behöver lika mycket stöd men som ändå behöver särskilt stöd. Och då finns LSS som du pratar om, lagen om särskilt stöd. Och den behöver sannolikt omfatta fler än idag, för att det är människor som behöver möjligheten att få hjälp för att kunna leva som alla andra. Det är inte någonting man bara kan gå ut och göra, för att man behöver viss hjälp, man behöver utbildning, man behöver ledsagare ibland, man behöver människor som kan tala om hur saker fungerar. Och det är ju de här lagarna till för. Hur skulle det kännas för dig som inte fick bestämma vem du skulle bo med? Så är det för mig som bor i gruppboende. Vad tänker du om det? Nej, som jag sa så skulle jag se det som ett övergrepp, och därför så ska du naturligtvis inte se det på något annat sätt. Du ska protestera och visa att du inte accepterar att andra bestämmer om det som är det mest privata, nämligen vem man ska bo med och vem man ska leva ihop. Jag tycker att man ska ha mycket större valmöjligheter om man vill bo i gruppboende eller om man vill bo på ett eget ställe där man kan kanske dela en lägenhet eller så med någon som man själv har valt, och man kan få hjälp och stöd där. Just funktionshindrade och utvecklingsstörda tror jag att det kan vara kanske särskilt faktiskt för utvecklingsstörda. Man har inte så starka lobbyorganisationer, och det är lite så i politik att man märker mest de som har mycket pengar och som har stora starka lobbyorganisationer, och då pratar man ofta om de grupperna. Vi är här vid Stora Sidan i Almedalen. Snart ska vi intervjua Göran Hägglund. Nu sitter vi och väntar på honom. Tack för det, utmärkt. Tusen tack. Och tack för välkomnandet. Om jag hade varit ett foster idag, hade du behållit mig då? Ja, alltså det tycker jag ju att man ska göra. Vi får ju ett väldigt, eller ett förfärligt samhälle får man ju säga, om det är så att vi använder det som kallas för fosterdiagnostik. Alltså att man i förväg kan undersöka fostret och det blivande barnet och människan. Vilka kvaliteter den här personen har. Jag tycker att det är väldigt obehagligt när vi använder den tekniken i ett utsorterande, eller för att sortera bort vissa människor. Då ger jag av min syster, ska du få sitta där och skriva hur det är att köra sjukdomen bakom dig. Oj, det blir så. Nu är det gräs, och det är ju, det här går ju ändå hyfsat bra, även om jag skulle vara ganska orolig ifall vi åkte till exempel emot vattnet, för att den lutar. Gräs och sjukdomen, man kommer att få starka armar.